Det här är Marika och du lyssnar till baramig.se, platsen som ger dig möjlighet att upptäcka dig. Är du redo att sluta jobba med dig själv och börja uppskatta dig själv? Vi jobbar med motorer eller andra materiella ting, men vi jobbar inte med ett mirakel. Du är ett mirakel, och det gudomliga hade inte en dålig dag när du skapades. Är du redo att ta emot att det finns ingenting med dig som behöver jobbas med? Ge dig själv ett andetag. Ingen del av dig behöver jobbas med. Och enda anledningen att du trott det är för att du har gjort någon del av dig till fel. Du har gjort det till en illusion om att det kan bli en bättre version av dig. Men det är inte sant. Ge dig själv ett andetag. Det finns inga fel på dig. Du är skapad perfekt. Och i samma stund som du tillåter dig att ta emot det kommer du känna förändringen inom dig som speglar sig utanför dig. Vill du släppa allt motstånd kring separationen från dig? Är du redo att vara bara dig och släppa alla illusioner om hur du borde vara eller skulle kunna vara bättre på något annat sätt än dig själv? Är nu rätt tid för dig att återvända till platsen där vi alla är ett som du aldrig har lämnat? Målet är inte att ta sig till någon plats inom oss varje dag där allt är lugnt och stilla hela tiden. Det som är att du kan inte göra någonting för att ta dig till denna harmoniska plats. Sanningen är att ingen någonsin har varit ifrån denna plats. De flesta försöker fixa, laga och göra bättre versioner av sig själva. Fast det blir bara en separation från denna plats som alltid finns där under ytan. Det är bara det att vi tillåter oss inte att uppleva det. Även om det är där hela tiden. Men i samma stund som vi tillåter oss att till fullo uppleva det som är bara dig och den kraften. Stillheten och allt annat som du är. När du kommer ihåg det inom dig, förstår du också att du aldrig varit ifrån det. Det är inte genom att fixa och trixa och laga och göra någonting som vi får tillgång till denna rymd. Utan det handlar bara om enkelheten att vara öppen och villig och släppa allt som du har byggt upp om hur det borde vara. Ge dig själv ett andetag. Det handlar bara om att vara öppen och inte fråga efter någonting, så är du där. Och du har aldrig lämnat det. Och när du blivit rörd av din sanning blir allt som inte är i samklang med den bara faller bort. Det finns ingen stund i livet som du inte har varit och kommer att vara älskad. Så sluta jobba med dig själv. Och börja vara dig själv. Andas in genom näsan. Och ut genom munnen. Slut dina ögon. Sätt dig eller lägg dig bekvämt. Det finns ingen stund i livet som du inte har varit och kommer att vara älskad. Thank you.
finns ingen del av dig som är fel eller behöver bli en bättre version av dig. Vi jobbar inte med mirakel. Och du är ett mirakel. Bara låt det få resonera i dig. Och ge plats för dig. Och din själ. Du är källan till allt liv. Och genom att du är du ger du världen den vackraste gåvan. Dig för din sanning. Det som känns lätt för dig. Bara vara närvarande för det som händer. Du är alltid älskad. Det finns ingen del av dig som är fel. Hela du är ett mirakel. Dig till att bli ett med platsen som du aldrig har lämnat. Den gudomliga källan där ovillkorlig kärlek bor. Gör dig redo att släppa in
kärlek och ljus. Ljus och kärlek. Tillåt universum att bada dig i den gudomliga källan. Som du är en del. Och den är en del av dig. Väck till liv varje cell. Molekyl innan dig. Väck till liv överallt innan dig. Som kommer ihåg vem du är. Du är mästaren i ditt liv. Och det är dig vi väntat på. Så öppna upp dig lite mer. Expandera ut lite större. Hjärtat på plats för att det ska kunna stråla i hela sin glans och stå i all kärlek. Och välkomna dig hem. Du är älskad. Har alltid varit älskad. Och i samma stund som du är redo att ta emot det så känner du det. Du känner kärleken inom dig. Du ser kärleken utanför. Du är en del av den ovillkorliga kärleken. Så öppna upp ditt hjärta lite till. Och expandera ut din energi lite. Öppna upp dig för det som välkomnar dig hem. Platsen som du aldrig har lämnat.
mirakel. Så var det tillåt dig själv att känna. Styrkan, värmen, visdomen, det ljuset, den kärleken. Du är magisk. Du är magisk. Öppna upp ditt hjärta lite till. Och expandera ut din energi. Och vad som än händer inom dig är helt i sin ordning. Allt är precis som det ska vara. Allt med dig är rätt. Det finns ingen del av dig som är fel. Så återigen bara låt universum komma in och skölja dig med. Gudomligt källvatten. Bada dig ren. Så att du enklare kan känna samhörigheten med allt. Känna samhörigheten till vattnet. Vinden. Kärleken. Och ljuset. Du sitter kvar och badar i ljus och kärlek så länge du vill. När du vill komma tillbaka gör du det genom att röra dina fingrar och dina tår. Och i din takt öppna ögonen. Du är fantastisk precis som du är. Och jag är så tacksam att du är du. Vackra skapelse. Jag tackar för din tid. Och all den kärlek som du delar med dig av. Genom att bara du är du. Det här är Marika. Du har lyssnat till barmig.se, platsen som ger dig möjlighet att upptäcka dig.